färdiga, kör! Bara färdiga, kör! Okej, går det inte fortare? Men jag gör ju det, men det funkar ju inte. Där, så lutar du. Nej, men jag har framåt. fortfarande inte känt. Men lutar du framåt bara. Jag går med här. Så börjar du framåt. Så dit. Perfekt. Lite längre. Så slappnar av. Börja på vägen. Så lutar du framåt. Så vrider du den. Bra, Sergej! Han har en sån i Kroatien. Ja, det är det. Ja, det är klart jag har. Oj! Det ser ut som en premie. Åh! Ja. Kör vi på här. Hade vi en.